Och vi ska ägna oss åt riksdagsvalet och resultatet därifrån. För riksdagsvalets två stora nyheter var ju att Sverigedemokraterna gick kraftigt framåt och att Moderaterna tappade många väljare. Och det är den moderata uppgörelsen med Miljöpartiet om en mer liberal flyktingpolitik som är förklaringen till både Sverigedemokraternas uppgång och Moderaternas tillbakagång. Det här hävdar nationalekonomen Tino Sanandaji. Välkommen hit. Tack. Och välkommen också Ulrika Karlsson som är moderat riksdagsledamot och ansvarig för demokrati och mänskliga rättigheter i riksdagsgruppen. Välkommen du också. Tino Sanandaji, du skrev häromdagen att det var den här uppgörelsen med Miljöpartiet som ledde till Moderaternas katastrofval. Hur menar du då? Om man lyssnar på moderatledningen så låter det som att det fanns bred enighet för deras politik och det finns kanske en liten isolerad grupp rasister som inte håller med flyktingpolitiken. Och flyktingpolitiken som Reinfeldt har fört, den är ju ganska radikal. Sverige, första halvåret 2014, Sverige har ungefär 2% av EUs befolkning. Stod för 22% av EUs beviljade uppehållstillstånd. Och det här är för första halvåret i år, siffror som ser ut att bara öka framöver som man har pratat om. Och det finns ju mätningar om invandringsopinionen som är... Man har haft samma till 20 år, bland annat Zoom-mätningen som är den största, som frågar detaljerade frågor om vad olika partiers väljare tycker om de här frågorna. Och tvärt emot vad moderatledningen hävdade, och kanske ibland media, så var det ju tydligt att Moderaternas väljare, näst efter SD, var mest starkt kritiska till det här. 2012 frågan om är ett bra förslag att ta emot fler flyktingar. Bland moderata väljare är det 57% som svarar nej och 12% svarar ja. Alla väljare så är det 18% svarade ja och 50% svarade nej. Och det är ju en ganska stor hög siffra. Min artikel heter ju Elefanten i rummet. Man behöver inte några krystade förklaringar varför Moderaterna backar när de för en politik som går emot egentligen 57% och stöds av 12% av deras egna väljare. Och många av Sverigedemokraternas nya väljare kom från Moderaterna. 4% var ju direkt Moderater och då hade de ju tappat kanske 1% valet innan. Mm. Ulrika Karlsson, har ni fört en flyktingpolitik på tvärs med vad era egna väljare vill? Nej, det tror jag faktiskt inte att vi har. Och det finns ju många nu som vill påkalla att man har svaret på allting. Och driver starka teser innan vi vet alla fakta. Jag tror att tiden är nu att analysera de här och gå tillbaka till siffrorna eller resultatet och gå tillbaka till liksom, fakta och vad vi vet och så vidare. Men när du säger att du inte tror att ni har fört en annan flyktingpolitik än den era väljare vill ha, vad är det som gör att du säger så? Vi hör ju Tino Sanandaji hänvisar till SOM-institutets siffror. Det som talar emot honom det är ju att den största överenskommelsen, den största reformen som vi har gjort på migrationsområdet gjorde vi före valet 2010. Och det var ju att öppna upp för fler vägar in i Sverige och det var ju att öppna upp för arbetskraftsinvandring som vi gjorde då överenskommelsen med Miljöpartiet. Och i valet 2010 så växte ju Moderaterna väldigt stort och vi gjorde vårt bästa val någonsin. Och att de väljarna då skulle då inte har kommit till Moderaterna om man hade drivit en fel politik i den frågan. Det är det ena. Och det andra är ju att de väljarna som kom till oss, det var ju väljare som är lättrörliga. Väljarna kom ju från Sverigedemokraterna som var missnöjesväljare med Socialdemokraterna som kom till Moderaterna. Och nu har de visat ett missnöje och gått till Sverigedemokraterna. Så att det här är ju lättrörliga väljare som har rört sig över partigränser och över blockgränser. Så att det enkom beror på invandringsfrågan, det tror jag är... Tino Sanandaji, du skakar på huvudet här. Arbetskraftsinvandringen, det finns ju ingen stor motstånd bland i alla fall moderatväljare. Så det är inkonsistent med att moderatväljare inte hade något emot mer arbetskraftsinvandring. Men att de inte, för de moderatväljarna är liksom plånboksväljare och väldigt ekonomiska. Och det, vad är det andra du sa? Att de var lättrörliga. Ja, det sa Carl Bildt också. Det finns för första inga belägg för det. Att det skulle vara de nya väljarna som gick över, det vet man ju inte. För andra, det är bara att titta på kartan. Om du tittar på moderata liksom, kärnbastioner som Vellinge och Danderyd och så vidare. Då har ju Moderaterna sjunkit med sig i Vellinge 10% och SD har gått upp 7-8%. Är det sosseväljare då som har lätt rörliga? Eller är det mycket mer troligt att det faktiskt är moderata kärnväljare? Men Fredrik Reinfeldt har ju fått väldigt mycket... han har ju hyllats också på hos oppositionen för sin inställning till...
till fri rörlighet och till att ta emot flyktingar och sådär. Kan man inte tänka sig att om han hade fört en helt motsatt politik så skulle en del väljare ha skrämts bort av det? Det är mycket möjligt. Mona Sahlin skulle inte ha röstat på Reinfeldt då. Men nu hade Moderaterna sin näst största valförlust sen allmän rösträtt infördes. Och det är helt enkelt en sifferfråga. Det menar Moderaterna förlust förra valet. Exakt. Eller 2002. Exakt, det är den näst största, sa jag. Ja, näst största, förlåt. Ja. Och det var marginellt större dessutom. Ja, men vi får ju förhålla oss lite till fakta här. Alltså Moderaterna gjorde ett av de fjärde bästa valet i modern tid. Alltså, de där sakerna är ju sanna i sig. Men alltså vi har ju det är klart att vi är besvikna med valresultatet, men det är ju inget katastrofval på något sätt. Alltså, vi har gjort ett bättre val än vad vi gjort både 94 och 98 och tidigare val, så att, jag menar, det är inget katastrofval. Jag undrar hur du tycker att man ska förhålla sig till de här siffrorna som ju ändå finns då, när man mäter vad era väljare tycker om flyktingpolitiken. Ja. Ska man gå före då som moderatledning och statsminister? Eller? Ja, men Tino här hänvisar ju till en undersökning. Det finns andra undersökningar som visar på någonting helt annat. Kan du ge ett exempel? Och det jag säger är ju att vi måste ju nu gå tillbaka att analysera de här fakta och gå tillbaka till det vad som stämmer. Men oavsett, även om Tinos hypotes stämmer, så betyder ju inte det att vi ska lägga om vår politik. Politik handlar ju också om att driva en opinion. Och vi är ett parti som står för öppenhet. Vi tror att ett slutet land utan invandring är ett otroligt fattigt land, både ekonomiskt och kulturellt. Tino Sanandaji, vad menar du att Moderaterna ska dra för slutsatser av det här då? Jag tycker för det första just det att Moderaterna problemet var att Moderaterna själva lite grann trodde på sin egen spin, i alla fall på driveren tesen i min artikel, att deras egna strateger trodde, kanske som Ulrika gör, att det är inte alls så att våra väljare och alla andra partiers väljare ogillar vår politik. Och det här, de här liksom önsketänkandet, det är ju till för journalister. Det är ju inte till för att partiet själv ska tro på det här. Och du säger att det finns andra undersökningar. Jag känner inte till någon undersökning där moderatväljarna skulle vara för ökat flyktingmottagande. SIFO har också en mätning. Där är det också ganska få som är för ökat. Sen det här med öppenhet. Moderatväljarna och väljare är större. De är naturligtvis jättestarkt för öppenhet och tolerans. Men det är inte samma sak som att ha störst flyktingmottagning i EU. Ulrika öppenhet Karlsson. För idéer och teknologi och så vidare och handel. Det har egentligen, man kan inte försvara. Ulrika Karlsson svara. Nej, men alltså, det är ju så. Och Tino är en av dem som driver en stark tes här nu. Och det jag hela tiden säger är ju att 3 dagar efter valet så är det svårt att dra några helt klara slutsatser. Vi måste gå tillbaka och analysera valresultatet. Han bad också om ett exempel på någon annan undersökning som visar att de moderata väljarna Det finns en rad undersökningar. Det finns framförallt europeiska undersökningar som visar att uppemot 86-87% är positiva till en ökad invandring och tycker att vi ska vara ett öppet land. Så att det finns många undersökningar. Det finns många undersökningar som visar på olika saker. Alltså, 80-90% är för tolerans och gillar invandring och så vidare och säger att det berikat landet. Sen frågar man, ska man öka flyktingmottagandet? Då svarar 60-50% nej. Så det här är två sakerna. Det är båda är sanna. Men vad menar du att Moderaterna ska dra för slutsatser när det gäller sin politik då? Den första slutsatsen är att deras egna kärnväljare och många andra kommunalpolitiker och Ulf Adelsson och Anders Björk, de stödjer inte den linjen partiledningen driver. Och de driver ju, den här linjen är ju helt i enlighet vad MUF och kanske media tycker, men det är väldigt långt ifrån vad kärnmännen tycker. Ja, alltså, politik handlar om att driva opinion, om det skulle vara så att Tinos hypoteser stämmer. Jag tror inte att de gör det, så låt oss gå tillbaka till fakta och titta på det. Vi har gjort ett bra val, ett av de fjärde bästa i modern tid. Jag får säga tack till er båda två. Tack för att ni kom hit. Tackar.